Ja, nu står vi här. Jag har varit borta på ICA och jag har hämtat mina paket. Och det är faktiskt så här. Jag vet inte hur ni har det med när ni köper paket eller beställer paket på nätet. Jag tror att jag har gjort detta sedan jag var liten. Varje gång jag går in och hämtar ett paket, eller om jag köper någon vara i affären, när jag kommer ut ur butiken, så måste jag, innan jag kommer till bilen, så måste jag öppna paketet och kolla så att det är här i. Så idag har jag faktiskt, eller jag har redan öppnat paketet och jag har redan kollat vad som är i. Och jag har ju fått mina grejer, som ni kan se här. Så har jag ju fått packningar till tanken. Och de som sitter på är ju korkpackning. Och de som jag köpte nu är av gummi. Oljebeständig gummi. Och sen köpte jag också en packning till bensinkranen, för att jag kommer ju ta isär det här och jag vet inte hur den packningen ser ut. Så tänkte jag, då köper jag en ny sån packning också. Och sen så var det en kille på Facebook som jag la ut nu att jag skulle ta och ta bort tanken. Och då sa han, passa på och köp en packning till ventilkoppepackning, en sån här, och så ställ in ventilerna. Så det ska jag göra. Jag ska ställa in ventilerna, kolla så att de står rätt. Och jag vet att det är många av er som, i alla fall ute på Grollevänner, som har lite grepp om detta, som vet precis varför man använder gummi och varför man använder kork. Men kork är ju det gamla sättet att täta med. Jag vet, det kan vara många ni som är yngre som förväntar er att ni ska köpa en traktor när ni blir äldre, eller att ni kanske har nu i barndomen fått eller köpt en traktor som ni ska renovera. Och det kan vara lite intressant att se vad som finns och vad man kan köpa innan man börjar. Jag själv är ju sån att jag går ut på nätet och kollar på YouTube och söker på de olika grejerna som jag ska renovera någonting, exempelvis. Byta packning nu då. Vad är det för packning jag ska använda? Hur ser den ut? Och hur rekommenderar de att jag ska skruva isär och skruva ihop detta för att det ska bli så bra som möjligt? Så. Så jag öppnar väl upp här och kollar lite grann. Som ni kan se här nu så sitter det en skruv här och så en på andra sidan. Det är faktiskt en avgasgummi som de har satt som dämpare eller som packning. Jag vet inte riktigt hur de har tänkt när de har satt den där. Den får vi kika på när vi tar isär det här. Och här kan ni se, här är ju de här slangarna här. Till de här vattenslangarna. De skulle jag också behöva byta, för de var verkligen spruckna. Så här är det två skruvar jag ska ta den. Plus att jag ska ta den, de här, till luckan. Sen sitter det här inne, så sitter det två skruvar också. Innanför här som vi ska ta den. Och sen så har vi själva bensinkranen. Där kan ni se då att där har vi ju en skruv där och en skruv där som vi ska ta den. Och så ska vi göra rent alltihopa här. Jag hoppas inte att det sitter några packningar här. Jag kan inte svara på det, men jag hoppas inte det, utan att vi kan ta den och skruva den alltihopa. Och varför jag inte har använt den här stora och varför jag inte har använt den här stora kranen eller tanken är ju på grund av att jag tror att den här packningen är tät. Någonstans har det tätnat igen. Och det gör ju att jag får alltså inte in någon
fotogen, som det nu är i den här tanken, ner i bensinkranen då. Så att det ska vi ta den, och det blir nu under helgen. Idag är det fredag och idag är det midsommarafton. Och jag, Anna och Bebbe ska iväg på bröllop. Det är sant, Bebbe? Ska iväg på bröllop? Ja. Vi ska iväg på bröllop. Så idag kommer det inte bli någon byte av ventilkåpeförpackning. Och det blir inte ta isär tanken. Men min plan är att under helgen göra detta ingreppet. Och ni som vet på Grollevänner och Maskingruppen och överallt på Facebook. Och ni som tittar på mina vloggar när det gäller de här traktorerna. Detta är ju en TED 2051. Vet ni med er att ni kan inställningarna på ventilerna, så får ni jättegärna skriva det här nere i under filmen. Så vore jag jättetacksam. Och som jag sagt innan, gilla gärna mina videos, det glädjer mig. Dela dem på eran Facebook och på eran Twitter och på eran Instagram och överallt. Och är ni inte redan förbenant, så blir det.